Då går ordet till Jonas Åkerlund, SD. Varsågod. Herr talman, jag yrkar bifall till vår reservation nummer 1. Det är inte så väldigt stor skillnad egentligen på innehållet i det här betänkandet, om man tänker tillbaka 4 år i tiden. Det har rört sig lite hit och lite dit, men i stort sett, på många punkter, så är ju enigt utskott, men det finns skillnader. Och för vår del så är det ju att vi inte delar utskottets bedömning om anslagsnivåerna för Sametinget och länsstyrelserna. Vi tycker att de bör ökas. Därför att länsstyrelserna behöver ett ökat stöd med uppdraget att intensifiera djurskyddskontrollerna. Vidare så delar vi heller inte utskottets bedömning av nivåerna på anslagen för regeringskansliet. För 4 år sedan så var vi och Socialdemokraterna väldigt överens om att nivåerna kunde vara lägre. Stödet till politiska partier tycker vi också bör minskas. Sen när det gäller pressstödet så vill vi minska det och egentligen fasa ut det på en tidssikt. Därför att det är så annorlunda förhållanden nu än när det infördes. Tanken var ju god och det har ju fungerat en tid, men när pressstödet infördes då hade vi inte en situation där, som exempelvis Gävle, där finns Arbetarbladet och Gävle Dagblad. I någon mån kan man säga att de är politiska konkurrenter, men de har samma ägare. Så oavsett vem som för ögonblicket anses då vara den mindre gynnade tidningen och får pressstöd, så är det samma ägare som pengarna kommer i. Så samma ägares fickor som pengarna hamnar. Vi tror att medialandskapet är så förändrat idag att det här är att helt enkelt kasta pengar i onödan. Man offrar inte krut på döda hökar. Men frånsett den reservationen så står vi fast vad vi har sagt om även då punkterna när det gäller utskottets bedömning om nivåerna på allmänna, alltså anslagna allmänna val och demokrati. Vi anser att de här punkterna bör vara oförändrade i förhållande till förslagen i budgetpropositionen. Tack för ordet. Tack. På detta anförande har replik begärts av Björn von Sydow. Varsågod. Herr talman, här visar sig nu den dubbelhet som vi har sett när det gäller Sverigedemokraternas agerande. I omröstningen den 3 november så fastställdes den alliansens budgetförslag. Men här idag så tar Jonas Åkerstedt avstånd ifrån de möjligheter som finns att inom den ramen förverkliga sitt partis önskemål. Det här visar att det finns ingen konsistens i de ställningstaganden som Sverigedemokraterna går fram med på det här området, och jag skulle tro på andra områden, det som har lett till det säregna förfaringssättet att vi har fått ramar som speglar alliansens synsätt, men Sverigedemokraterna vill i verkligheten ha en annan, både ramar och därmed också innehåll i sin politik. Tack. Tack, Jonas Åkerlund, varsågod. Ja, tack, herr talman. Vi har ju hela tiden haft som vägledande princip att skademinimera. Och i väldigt många, på många områden så tyckte vi att alliansens budget och de rödgrönas budget var ungefär lika skadliga. Men sen är det andra där vi inte såg det så. Och för Sverige, även om jag vet att det är en allmänt spridd uppfattning, men vi har faktiskt också andra idéer än sådana som gäller utlänningsfrågorna. Och totalt sett så bedömde vi det som betydligt viktigare att undvika en budget som vi såg som skadlig.
Och vi trodde att det var sämre för den svenska ekonomin med en rödgrön budget än med en alliansbudget. Därför stödde vi alliansbudgeten. Sen är det ju så att det finns en rad enskildheter i den budget som vi nu har och som vi inte stödjer. Men det vi gör, det är vi har en klar linje som jag ser det. Vi gör hela tiden det vi tror är bäst eller mindre skadligt, eller minst skadligt, hur man nu ser det, för vårt folk. Tack. Björn von Sydow, varsågod. Herr talman, det är svårt att styra Sverige med den förutsättningen. Och det är därför som vi befinner oss i en svår situation och en svårhanterlig situation. Och det är också därför som vi kommer gå emot ett extra val. Vi beklagar det ställningstagande som Sverigedemokraterna har gjort när det gäller ramarna. Och vi vill peka på den inkonsekvens som ligger i att man anser sig tala för sin egen budget när man i realiteten har skaffat riket alliansens budget. Tack. Jonas Åkerlund, varsågod. Jag kan förstå att det känns väldigt bittert att sitta i regeringsställning men inte med sin egen budget. Jag förstår det. Men jag tycker inte att det är förvånande. Därför att om man går till talmannen och säger att nu vill vi bilda regering. Vårt underlag utgörs av fromma förhoppningar och önsketänkande. Då hamnar man väldigt snabbt där vi är nu. Tack. Då var replikskiftet avslutat och vi återgår.